Hallå! Mitt i hoppet! Hallå, hallå! Välkomna till GTA! Idag har jag en liten överraskning till Softies. Ja, det har... Ja, jag har också överraskningar. Det där var överraskningen! Det var allt för idag! Hello! Tack för att ni kollat! Vi ska åka till... alltså, du behöver inte åka just precis dit. Du kan hålla dig typ där nya pekarna. Ner på stranden ska vi. Eller vi ska beställa min bil först. Ja, det kanske är bäst. Vi vet inte vart den hamnar. För vi ska göra ett experiment som jag har sett på YouTube. Jaha. Och jag ska berätta alldeles strax vad det är för någonting. Vi ska ha... Eller ni vet ju, ni ser ju i videotiteln vad det är för någonting. Men Softies vet inte. Nej, jag vet inte. Jag kan gissa på att vi ska åka bakhjul någonstans. Ja. Är det rätt? Nej. Vi ska ha en mule. Vi ska det går ju med den, det har vi gjort förut. Ja, precis. Man hoppar upp på framsidan på den. Eller på toppen. Vi ska göra något helt annat. Någonting du inte alls kan förvänta att vi ska prova. Och det är säkert världens tråkigaste grej när det väl händer. Oh shit. Ja, det vet vi ju inte. Kom då, biljävul! Sa hon att inte kunde komma, eller jag lyssnar inte, jag lyssnar på dig istället. Ja, det gör jag inte då. Okej, då beställer jag en ny. Ja, gör det. Annars ser du en gul på kartan. Det gör jag faktiskt, fast det är... Jaha. Nej, det är ingen gul. Gul bil. Gul bil! Ah, ready for you at the nearest pickup station. Det var det hon sa, okej. Ja, vart är det där då? Åh, där var du. Alltså det händer så mycket, de bara ringer i mobilen hela tiden. Vart är pickup-stället då? Där! Den är ju dit vi ska! Är den? Jajamän! Ja, jaha, då fick den lilla spånen på stranden där. Där brukar stridsvagnen hamna. Jättebra! Jättebra! Oh, jättestark. Jag sjunger på den här banan i Bullerbyn. För jag vill ha en falukorv. Jag vill ha en synt, farsan, för jag vill ha en synt. Och då ska jag spela tills fingrarna kräks. Oj, shit. Vi ska, stranden var det. Ja, precis. Inte ut på piren. Nej, då man galen om man åker på piren när man ska till stranden. Ja, det är jättefarligt, det ska man inte göra. Den var jättefin, jag har ju varit där på piren i verkligheten, den var jättefin. Var den då? Ja, mysig. Jag gick till det stället där vi träffade Hacker Jesus, om ni kallar den. Ja, ja. Där gick jag och så var det faktiskt en Jesus där som spelade gitarr, så det var lite kul. Var det då? Ja. Det var udda. Ja, jävligt udda. Ja, vi ska ut hit. Vi får se ifall de här finns, men det borde de göra. Där ja, precis. Där är min bil och sen ser du de här som står i vattnet. Båtarna. Mm. Nu ska jag visa en grej som jag sett på YouTube som jag hoppas att de inte patchat än, för det kan vara en gammal video jag såg. Men vi ska köra ner den här lite i vattnet. Mhm. Åh, ska vi åka upp med den där uppe på? Ja, nästan. Aha, ska jag ta en sån där? Ja, gör det. Ta en så länge. Det finns ett litet trick till de här. Okej. Så vi ser här. Jag kör ner den lite i vattnet. Han sa att det kan ta en halvtimme att göra det här. Men jag hoppas att det inte gör det. Det man ska göra är att man ska hoppa upp här. Men sluta ring, gubbjävlar! Nu blir jag fan förbannad. Och sen ska man typ, man ska titta neråt och sen kicka på rutan här. Eller på, vad säger jag, på bakdörren. Ska den öppna sig? Då ska den öppna sig. Och vi ska köra ner lite i vattnet och vi ska placera den inuti. Okej. Och sen ska vi kunna stänga dörren också. Så ska vi åka runt med den där. Ja, jaha, hur fan stänger man sen då? Man hoppar igen dörren bara. Man liksom går mot den. Jaha. Så han sa att det enklaste var om man kickar upp den här. Hela skiten står ju och gungar. Det är bra tryck i de där sparkarna, det ser jag. Det går nog bra. Jag ser om man kan kicka lite här ute kanske. Ja, nu har det blivit inbucklat där, det är bra. Ja, det känns tryggt. Ja, ja, då... jag hoppas det här funkar, annars är det ju helt misslyckat. Nu öppnas det lite, såg jag. För mig så står du bakom den och du ramlar ner konstant. Ja, det är bra. Jättekonstigt. That's GTA. Jag gillar GTA-kontrollerna. De är inte alls så här sladdriga och stela. Nej, man, det går exakt dit man vill. Ja. Som det där till exempel. Jag ville bara gå lite millimeter över och så hoppar han ner. Det som är lättast då, det är att hålla i ett vapen och sikta. Just det, precis. Då är det lite lättare. Jag ska göra det. Jag håller en bazooka här tror jag. Fast byt innan du börjar sparka. Ja, det ska jag göra. Jag sparkar ju med B, men det kanske man skjuter med också. Ja, jag vet inte. Det är dumt att prova. Hoppas det går upp då, annars vet jag inte vad vi ska hitta på. Nej, men vi kan ju göra en timelapse på när du sparkar i en halvtimme.
Det vore kul. Ja, det vore trevligt. Fast jag tror det ser roligare ut för mig för att du bara ramlar ner hela tiden. Så här, 3 gånger i sekunden ungefär. Ja. Så där, då var vi tillbaka. Och vi har tittat lite, eller du har tittat på YouTube och hittat ett väldigt, väldigt bra trick. Ja, det har jag verkligen gjort. Och vi har hunnit testa det och det funkar. Och nu ska vi bara beställa en ny. Funkar 100%. Pegasus. Man måste vara 2. Ja. Annars funkar det inte, men det var väldigt enkelt. So if you have a pooler, just order a pooler. Det kan man göra. Vi ska testa den mot... nu har jag polis med mig här, ska jag bara ringa Lester. Ja, mycket vänligt. Jag sprängde en bil nyss. Ah, just det. Det här är våran 4:e, va? Ja, det blir det. Tur att de inte kostar så mycket. Oh, hey. Nej, det var ju typ en 1000-app eller något att beställa. 200 spänn. Jaha. Ja, ännu bättre. Ska vi se, det här ska blockera upp skiten. Ja, om du ställer dig åt rätt håll som du ska stå. Så här, va? Ja, nej, om du står här. Här istället. Okay, så du har skärten åt rätt håll direkt. Ja, så. Mycket bra, Sofsus! Ja, tack. Nu ska ni få se på supertrick. Att du ska blocka passagerardörren här. Ja. Så att den inte går att öppna. Så. Där skulle jag nog vilja påstå att den inte går att öppna. Och du sitter kvar i bilen här. Och jag sitter kvar. Och han sitter kvar. Och sen ska jag välja ett hand. Så. Och sen ska jag gå in i den. Så ja. Nu sitter jag där inne. Och då vet du vad kan jag då? Då kan jag trycka på Y. Då går jag ut så här. Så det ska man inte göra. Utan Nej. Man ska trycka på... Vilken var jag tryckte på? Sikta-knappen för att öppna dörren, va? Sikta var det, ja. Hallå! Du. Så nu kan du ställa dig upp. Eller stänga dörren. Om jag släpper så här, då stänger den automatiskt. Men om jag gör så här och sen går ut. Ja. Och sen kan jag hoppa in igen. Och sen kan jag öppna den andra. Det är så jävla fantastiskt. Så nu ska vi köra ner den här i vattnet utan att... Oh, dörren! Bara en dörr öppen så är det lugnt. Den bara klick direkt. Ja. Jag tror att det här är rätt bra. Oj, där klickar den. Alltså där öppnas den. Hur... Ja, vi får se sen hur vi får igen de här dörrarna. Ja, det är lite oklart. Nu ska det vara precis på fisen här. Så att jag inte dör med bilen. Det här blir bra. Jag tror där... Här kommer du komma upp på. Tror du då? Ja, för det är tidvatten ibland så att den åker upp. Okej. Okej, lycka till. Nej! Jag åker lite längre ner. Ja, lite till får du nog åka, tror jag. Så. De är ju inte jättelätta att köra, de här. Nu har vi vatten upp till över ytan där, i alla fall på den här även. Så akta dörren också, för vi vill inte få av den. Nej, precis. Där! Sweet! Okej! Okay. I'm in! Nu kan du hoppa av, tror jag. Och så ska vi försöka stänga dörren här då. Prova att blocka dörren igen. Kör försiktigt. Den glir. Okej. Okay. Precis. Och den öppnar ju den här dörren. Jag vill ju låsa dem. Ja, och det går liksom inte att klättra upp på den. Den åker ut! Om jag sitter kvar på den här då, kan jag sätta mig på den igen, tror. Nej, för jag har ju inte lyckats blocka dörren än. Det jag såg att han gjorde i mitt klipp som jag kollade på, det var att han liksom, han körde fort och sen bromsade han in hårt. Så, om du kör nu då? Ja, nu kör jag. Och så blockar du dörren igen. Ja, jag vet inte hur jag... Där fick jag en, va? Ja, så passagerardörren. Jaha, okej. Ja. Då får jag köra runt här då. Det känns som att något kommer sprängas snart. Nej. It will be fine. Ah, ja, men då så. Nu är en dörr låst. Ja, det verkar så. Det är ju jättebra. Så om vi bara lyckas låsa den andra också, så blir det ju skitbra. Ja, jag tror den här fastnar i julhuset här faktiskt. Vi ser, är det... Nej, jag måste ställa mig mer rakt. Där kom du ut. Ja, jag hoppade lite. Ja. Jag tror den fastnar som sagt, så att det... Ja. Den är liksom... Den nöpte. Kan du försöka stänga... Vi provar och försöker putta igen dörren. Ja, jag tänkte om du står där så hoppar jag in i den och bara stänger. Just det. Så tänkte jag. Det måste ju funka. Det är skitbra. Om inte vattenskoten står i vägen nu, det vet vi inte. Vi får Nej, prova. Precis. För att då vet vi att den är stängd i alla fall. Ja. Och sen om jag hoppar ut på Y, då blir den bara ut. Prutt! Dörr! Ja, det går nog i alla fall. Det är en grej i vägen. Det kan låtsas som att den sitter där. Det är ju en grej i vägen där, så att det går nog bra ändå. Jag kan bara lyckas sätta mig på den. Ja, undrar om den ens går att sätta sig in i den. Jo, jag gjorde det nyss.
Så det, jag ska bara... Mm. Så. Där, bra! Okej, okay, då kör vi samtidigt! Yeah! Jag ska bara ta en screenshot här när jag står framför. Det här är jättebra, va? Det här är till tumnageln. Oh shit, ja det förstår jag. Det här måste se skitbra ut. Ja, så här gör man tumnaglar. Ja. Så gör man så här. Det här är professionellt. Ja. Titta. Kan jag... vänta, kan vi ha någonting kul i handen? Typ en hand. Det här kan jag... Så kan du göra det, ja. Det här. Det här blir bra. Shit, det här ser bra ut, va? Och så... F12 så. Bra, okej, okay, så! Titta, nu är det så. Jättefin tummis. Det kan jag tänka mig. Vart är det man vill åka vattenskoter mest av allt då? Ja. Nu när vi liksom har den i bagaget. Ja, precis. Vi tittar på kartan. Vart är det mest udda stället att åka vattenskoter på? Det var en väldigt hård volleybollplan där. Ja. Nu tittar jag i kartan så jag ser inte vad som händer riktigt. Nej, du hoppar av den där grejen. Jaha, vad synd. Nu blöder jag på knät här. Jag ska bara försöka sätta mig igen. Där ja. Så, bra, nu skit. Så. Okej, då ska jag vara försiktig. Nej, men jag tänkte typ vattenfallet åker man väl aldrig vattenskoter? Nej. Vi har ju de här små sjöarna på golf. Vad heter det? Golfbanan. Mm. Det blir då bra. De skulle ju vara lite rebelliskt att åka på. Det kör vi på, det är ändå nära. Då är det... Där är det, ja. Då kör vi in till golfplanen. Det är ju fan rätt nära. Är det då? Ja. Hur nära snackar vi? Ja, det är alltså det är 1,2 kilometer. Jaha, ja, det var ju skitnära. Ja. Du bara gnistrar från den här. Jag kan bara gasa på den här när du gasar. När du stod still, då händer ingenting. Men är det då, för var att, då var den bara helt tyst. För spelet ser att du rör på dig typ. Ja, jag tror det. För man kan tror att jag åker nu. Ja, exakt. Man kan ju gasa i luften. Ja. Men står du på marken så går du inte att gasa. Nu får ni flytta på er. Shit vad jag kör här bak. Det är som ett litet barn bara låtsas kör så här. För undrar hur vi ska få ut den här. Då måste vi köra ner den i en sjö igen. Backa i full gas och sen bara tvärnita. Fy fan vad coolt det vore om du lyckades. Nu ska vi in här. Den gamla klassikern. Det vore ju skitcoolt. Det är de här julhusen bara jag är lite orolig för de sätter stopp. Ja. Och jag kan nog inte vrida den här någonting. Tror jag. Nu är jag insmetad mot högerväggen, men det kanske vi kan fixa sen. Yes. Där är jag på vänsterväggen. Jajamän, det fixar sig. Det ändras fort här. Nu ska vi... Men jag tycker ändå det är helt otroligt att inget är trasigt än. Ingenting har sprängts än. Utom de där andra tre mularna. Mulan! Shit vad det här går bra. Jag har ingen aning om man behöver gasa, men det känns bra. Ja, det låter fint. Oj, oj! Flyg upp. Åh, jag kan ju titta bakåt. Ska hitta en fin sjö nu. Det enda jag ser är det där kolsvarta insidan på skåpet. Ja, precis. Nu står jag emot dörren här, så att nu hade det varit ypperligt tillfälle att kasta ut mig. Här! Om man bara lyckas... Alltså, då skulle du nästan peta av den andra dörren först. Jag tror att jag bara kan backa ner lite och sen kan du köra ut, för då är ju skoten i vattnet. Jaha, det är... Fast här kommer du ramla ner. Oj, kommer jag? Ja, här ramlar du ner garanterat. Vi tar en annan sjö då. Som inte är lika brant. Den här... Jo, allt är lika brant. Någon... Ja, jag tror det. Jag tror det tyvärr. Okej. Okay. Hur fan fixar vi det här då? Det finns en liten vattenpöl. Vänta. Vart är den? Det är ju väl... Vattenpöl. Ja. Ja, men den är så här jättegrund. Vart fan är den? Det är ju här någonstans. Det är på kyrkogården. Vart är kyrkogården? Den är ju här i krokarna. Ja, det är den. Den är typ till höger om... Ja, någonstans till höger är den på kartan. Ja. För den är supergrund istället. Men den borde gå åka vattenskoter i. Ja, nu kör jag fel va? Ja. Hit ska jag. Ja, precis. För att komma ut, ja. Så en liten grund vattenpöl på kyrkogården. Där ska vi gravskända helt enkelt. Där vill vi åka skoter. Den här videon kommer heta Gravskändar kyrkogårdar. Oh shit! Och det kommer vara hashtag family friendly. Ja. Kände mig lite som, vad heter han, Bam Marger eller någonting. Ja, just det! Sitter bra här inne.
5 år sedan. Har han gjort någonting på 100 år? Nej. Absolut inte faktiskt. Ingenting har han gjort. What will he do next? Whatever the fuck I want. Ja, typ. Oj, hans tagline. Är det hitåt? Ja, det tror jag. Jag för mig att det är här inte. Jo, men vi ser det uppe efter högerkurvan här. Jaha, okej. Jag tänkte kyn där, men det kanske inte... Nej, det är vid stora, den här stora vägen. Känns det bra att vara här bak förresten? Är det stabilt och så? Ja, jag ser ingenting. Jag kan titta bakåt. Du litar på mig som förare och så? Har jag nog val? Nej. Nej, men är det inte... Åkte vi inte... Är det inte... Ja, för jag skulle köra in där vid ingången, tänkte jag, till muren. Men så tyckte jag du sa att det skulle finnas en annan häråt. Ser du kyrkogården? Ja, den är ju till... Nej, vänta nu, vad är det här? Det här är ju Playboy Mansion. Ja, det... Var ska vi då? Var ska vi sova i natt? Vi gör så här, jag googlar. Jag har glömt vart det är. Då är... GTA 5 Grave... Vi klipper tills vi är på kyrkogården, tycker jag. Ja. Då var vi vid kyrkogården. Så nu, ja, mycket enkelt att hitta. Nu tänkte jag så här då. Oj, nu fastnade jag. Oj, nu är det en gren i trä. Exakt! Gren. Du, vi var i grenen. Det var i grenens tid. Om du nu går av... Den här av... kan du åka i. Jaha, okej. Okay. Den här såg runt där. Som jag bara backar ner här och sen... Men är det... Oj, nej. Nu fastnar jag. Fortsätt backa. Ja, jag provar. Det sprutar bara massa bajs. Mm. Men vi kanske kan prova att få ut den här i alla fall. Ja, jag provade. Det hände inget. Nej, okej. Okay. Då får vi putta på bilen ifall det går. Ja, om jag snor en bil ifrån kyrkogården här. Ja. Fråga någon som greven. Jobbar här eller någon som kanske lägger blommor någonstans. Deras bil snor jag. Men, och den var upplåst. Vad smidigt. Tror du att vi skulle kunna sätta skoten här? Ja. Oja. Det är ju episkt. Klarar du? Så här är vi. Yes! Men nu får vi inte ut den här jäveln. Vi får typ... vi får springa bak på den. Ja, men jag tror vi kan... fan, vi slapp den tredje. För då kunde den ha flippat upp den här. Ja. Men om du backar och försöker kasta ut mig på det viset. Eller typ backa på någonting så du tar stopp. Ja, just det. För jag kan ju inte göra... Liksom... Gubben har ju ingen tyngd i sig, så den kan man inte knuffa med. Nu ska vi se! Jag kommer inte ens upp, men vi gör så här. Och sen... Och sköp! Shit. Men det går bra, va? Det är ingenting. Ja, jag kom... Ja, en centimeter kom jag nog i alla fall. Jag kommer inte ens upp här längre. Full gas! Framåt! Yes. Kör, vi får lite gas här. Jävlar! Uppe! Åh, jäklar! Shit! Vi skulle behöva knyckla bort den här andra dörren. Yes, precis! Så det gör vi. Jag kör mot lyktstolpen typ här. Ja, det är tjej. Det kan du prova med. Det kanske funkar. För att den var något i vägen. Ja, I fix. No problem. Det här var ju så jäkla enkelt. Så jävla dumt stunt alltså. Oj. Så jag håller i. Vad fan nu? Arselbil! Ta ett träd istället då. Eller bron eller någonting. Oh, jäklar! Oj. Här ska du upp. Ja, men jag kan ju sitta här. Jag kan ju skärpa. Nu jävlar. Men där borde den ha gått av. Det är ju så nära. Nu! Yes! It's gone. Och där är den nästan om du ute. Om du kör i full gas i vattnet och så gör jag en sån här. Okej. Ja. Oj. den är nästan ute! Ja, jag sa ju det. Jag ska bara gassa och bromsa lite där, tror jag. Okej, spring nu. Go! Sätt in med... Nu! Ja! Där! Nej, då åkte den in mer. Men om jag bara... Det är för dåliga bromsar på den. Ja, det är skitdåliga. Om jag gör så här då, så åker den ingenstans, nej. Vad händer om man backar och jag gör så här? Ingenting, va? Nej. Nej! Ja, vi har den nästan! Om du kör nu då, full gas. Nej, nog till den längre in, jävla arsel! Ja, nu får du... Försöka få upp så mycket fart igår. Och sen... Va?
Inget bra. Det hände ju inget. Ingenting. Wow! Så. Åh, du backar in i den där. Ja, det kan man göra. Det måste ju gå. Vilken idé. Ja, jag tror det är lättare på andra sidan. Mycket lättare. Ja. Shit, vad du kör. Ja, jag måste ha fart här. Och det här är alltså på en kyrkogård. Ja, precis. Det ser jättebra ut här. Men... Den rörde sig inte den... Nej. Undrar om den sitter vid julhuset sådär igen. Ja, jag tror det. Där! Nej, nu så, nu! Kan du hoppa in där och springa mot den? Oj. Vi ska se. Alltså, nu teleporterar du lite överallt här. Jaha. Men jag... Kan jag... Jag kunde sätta mig på den i alla fall. Okay. Om du gasar... Jag försöker vrida den. Åh, precis! Gasa och vrida! Åh, du! Yes! Oh yeah, så vi jäkla smidigt! Fy fan, och det funkar! Oj, där kunde man inte köra under. Du fastnade inte, va? Nej, men jag kunde inte åka under. Det tog bara stopp. Nej, vi provar. Kolla, inte. Shit! Fan, vad bra! Och då kanske ni undrar, hur fick vi dit den här? Ja, men det får ni kolla på hela videon ifall ni har spolat fram till slutet. Ja, det var dumt. Då har du ingen aning om vad som har hänt. Nej. Allt det roliga var förut. Jävlar bra. Få se när du gasar runt lite. Så nu. Jävlar coolt! Stunt! Oh, det där var snyggt! Det där var fan snyggt! Ja, alltså, vad värt det var att lägga ner all den här tiden på det här. Så jäkla värt var det. Lätt värt. Ja, tack så hemskt mycket för att ni kom och kollade på det här. Vi får synas på torsdag blir det väl. Nu. Oj. Okej. Torsdag nästa GTA-video. Så får vi se vad vi hittar på då helt enkelt. Det får vi se. Vi ses. Hej då!